favoritfiskar, det är laxen. Och mycket av forskning handlar om just att kunna förena livskraftiga laxbestånd med vattenkraft och förnyelsebar energi. Vi ska kartlägga och identifiera alla Sveriges djur, växter och svampar. Nu tar jag vattenprover för att se, kolla växtnäringen som finns i vattnet. I strongly believe that when we heal the earth, we heal ourselves. So it's really important to recycle as much as possible to make really the circle going around. SLU satsar på forskning inom kretsloppsteknik, vilket blir allt viktigare när vi blir fler människor på jorden och vi måste använda de resurser vi har. Så finns det idag inte så bra kunskap om kopplingen till exempel mellan den här bomullst-t-shirten jag köper och hur den påverkar pollinatörerna där bomullen odlas. And I'm here on a boat off the coast of Mauritius. Sample bacteria that live in the mucus of coral reefs, because we're interested in those bacteria as markers for pollution in aquaculture and agriculture. Jag är fiskforskare på SLU Aqua. Det jag håller på med bidrar till att framtida generationer ska kunna få njuta av Östersjöns miljö och fiskens vinster. I'm contributing to a better world through the investigation of new oil and crop. Vi kanske bara kan göra en typ simmalugn. Eller, nej. Alltså att man gör inte en sån, att man bara skitsamma kör.